Hej, jag heter Jakob Abrahamsson. Jag brukar köpa in film till svenska biografer på Nonstop Entertainment. Nu ska vi försöka starta vår egen biograf här på Capitol. En biograf som byggdes på 20-talet men som ni ser inte mycket kvar. Det betyder att vi har chansen att bygga vår drömbiograf. Vi tänker oss en vuxnare biografupplevelse där man kan ta ett glas vin, man har en stor skönfåtölj, man sjunker ner och man äter en rätt från vår bistro. Hej, Nicola Dubois heter jag. Och till vardag driver jag distributionsbolaget Njuta Films. Här på Capitol vill vi visa film för en vuxen publik. Vi gillar såväl brett som spets och visar gärna en man som heter Ove, Almodovar eller Charlie Chaplin. Vårt mål är att låta filmerna gå kvar länge så de får en chans att nå sin publik. Vi älskar klassiker på bio, live opera, direktsänd teater, men vi kommer också ordna barnfilmsmatinéer och scenobio. Nu kommer jag ansvara för mat- och dryckeskonceptet här på Capitol, vilket ska bli en väldigt rolig och stor utmaning. Vi kommer skapa en bistro som kommer vara öppen från morgon till kväll, frukost, lunch och middag, där vi kommer servera mat och dryck i en härlig skön harmoni. Råvaran kommer stå i fokus, så vi hoppas att se er här på plats under 2017. Och här på den gamla Capitolbiografen mitt i Stockholm så vill vi skapa en internationell biograf efter de nya trenderna som vi framförallt kanske hittar i London och New York. Och här öppnade John Bergendahl sin biograf 1926. 1905 var han redan med och öppnade biografen Edison. Och nu återskapar vi det här 112 år efter att John Bergendahl var med och öppnade den första biografen i Stockholm. Det finns inte så mycket kvar av den ursprungliga biografsalongen. Mycket har hänt här sedan biografen stängdes. Nu har vi rivit bort många av de senare tilläggen och börjat planera för ombyggnaden till en helt ny biograf. Vi kommer att återskapa detaljer och former från den ursprungliga salongen och använda 20-talets klassicism som inspirationskälla för den nya designen. Målet är att återge Capitol dess forna glans på ett nutida sätt. Som ni har sett och hört, som en lång och spännande resa framför oss. Det är mycket som ska byggas, designas och återskapas. Så vi skulle bli väldigt glada om du skulle vilja bidra. Lite mindre eller lite större. Och framförallt om du kan sprida vår kampanj till dina vänner. Det är det som kommer göra det här möjligt. Att bygga både din och vår drömbiograf. Med din hjälp kommer vi öppna Capitol hösten 2017 som Stockholms bästa biograf.